Idag är det onsdag och klockan är 9 ungefär. Och idag ska vi lämna vårt hotellrum här för att åka hemåt. Och vi är i Bielefeld just nu. Och vi har väl en resa på ungefär 115 mil som vi ska ta och köra idag. Vi ser hur det går. Så där, då har vi precis kört ut från hotellparkeringen och vi har 49% kvar på batteriet. Och jag har slått in destinationen som är hemma nu. Och vi är hemma om 12 och en halv timme med laddstopp. Nu gör vi vårt första stopp för dagen i Launau. Vi har kört ungefär 7 mil så här långt och tänkte bara göra ett lite kortare stopp här. Vi ska ladda lite mer längre fram. Så här ser planen ut. Nej, det gör den inte riktigt. Jag har gått in på en sajt som heter betterroadplanner.com. Den ser ut så här. Och då får man en lite mer exakt planering för resan. Då kan man även lägga in att på de ställen här ska vi äta och stanna lite längre. Och som sagt, man laddar ju som snabbast när batteriet är mellan 5% och upp mot 55%. Sen går det långsamt. Långsammare. Och nu laddar vi med 116 kilowatt. Det är väl i princip det maximala. Nu kör jag med AC här också så den drar ju lite ström om vi tar och stänger av den så. Går in där. Nej, fortfarande 117-118. Det är ju 31 grader här, så det är riktigt varmt. Fast klockan bara är 10. Och behövdes naturligtvis ingen förvärmning av batteriet när vi skulle ladda här. Ja, så tanken är att vi står här ungefär 10 minuter. Och sen tar vi ett lite längre nästa stopp tar vi och fika lite och sen på stoppet därefter ska vi ta och käka och äta lite mat och det kanske blir i Röde Kro. Här sitter de och kör bilspel medan de laddar. Ja, vi åker vidare. Nu är vi i Bispingen. Bispingen kanske det heter. Och vi har kört 12 mil ungefär. Men det har varit mycket vägarbeten, köer och så vidare. Som det är på Autobahn. Och det ser man även på förbrukningen, 137 wattimmar per kilometer. Tider på en väldigt låg hastighet. Här ska vi stå och ladda lite stund, men vi ska se här vilken hastighet jag får. Det är ganska fullt här på laddstationen. 70 kilowatt. Inte så dåligt, det är nästan fullt med folk här och då delar man ju laddare. Vi ska ta en fika här och här borta så verkar det vara ett skidstadion. Man kan åka skidor. Vi kanske kan kika lite där. Här har vi en slalombacke inomhus. Och trots att det är 32 grader typ utomhus så är det minus 2, minus 3 grader där.
Stora kontraster. Backen har inte öppnat den utan den öppnar. Om den inte är stömd. Precis nypistat. Alltså pistmaskinen åkte ut genom porten där borta. Längst till höger har vi skidliften. Nu är vi i Rödekro. Här ska vi ta lite längre stopp och äta. Och vi har alltså kört ungefär 25 mil sedan senaste laddningen. Snittförbrukning på 157 wattimmar per kilometer. Och det är ju tyska autobahn där det är mycket köer och vägarbeten. Totalt har vi kört 466 mil på resan. Ja, vi ska ta och käka och det blir nog hamburgare på Sunset Boulevard. Just det. Här i Rödekro så är ju laddarna placerade på två olika ställen. På varsin sida om Shell-macken, är bra att veta. För närmast Shell var det helt fullt i princip. Däremot här så fanns det bättre plats. Sen får man ladda med full hastighet utan problem. Nu åker vi över Lilla Bält. Lilla Bältbron. PG Supercharger. Och vi har kört som vanligt över 24 mil med medelförbrukning på 158. Och det här är bara motorväg i Danmark. Vi skulle kunna ha åkt direkt till Sverige och laddat där. Men jag föredrar här nu att ta två lite kortare stopp. Som bara tar lite fika så åker iväg igen. Och sen så är det här en ganska intressant laddställe. Den är tak. Över bilarna. Och på det här taket så är det solceller. Snyggt. Det här var ju lite ironiskt. På Dieselväg 4 i Köge så finns Danmarks största laddstation för elbilar. Med 24 platser.
toaletten också. Ganska fint i Sverige också. Då gör vi sista laddningen på den här resan. Och det gör vi i Falkenberg. Och vi har kört ungefär 25 mil som vanligt. Och nu är vi lite sugna på att ta lite frukt och bensträckare. Vi kommer ladda här kanske en 20 minuter, kvart. Jag vet inte vad vi behöver. Vi ska se här. 20 minuter står det där, ja. Och totalt så har vi nu på hela resan kört 515 mil. Japp, då tar vi och går iväg någonstans. Då så, då har vi tagit en glass här och vi har stått mer än vad vi behövde. Och så har det varit hela dagen egentligen, att vi har aldrig väntat på bilen. Och nu ska vi åka vidare och köra de sista 20 milen ungefär, 25 milen. Tills vi är hemma. Då är vi äntligen hemma. Ja, garageporten går upp så fort vi kommer hem. Bilen öppnar. Och då ska vi se, då har vi sammanlagt kört 5346 km. Och idag så har vi kört så här många kilometer. Och medelförbrukningen under resan har varit 165 wattimmar per kilometer. Och det blev 19 mil sedan senaste landningen. Och vi har 38% kvar. Home sweet home.